Nej, men jag fick panik. Det låg massa folk längs hela liksom, korridoren. Så tänkte jag, nu, vad börjar jag nu? Jag försökte ta det systematiskt i lugn och ro. Folk började liksom skrika ganska snabbt och det var mycket, men ja, det gick till slut. Och det är mycket som ska hålla ihop. Det är mycket kommunikation, det är teamwork, det är liksom, folk ska veta om man ska vara på rätt tidpunkt och vi måste få det att sitta när det väl händer. Så att det är skitviktigt att öva på såna här saker i god tid. Den är bra reflektionsstunden. Vi behöver lufta lite på saker och ting efteråt. Det är skönt att få bara sätta sig ner, andas, höra lite hur andra upplevt det. Och också få se lite hur man själv upplevt att det har varit. Och jag känner att man har fått mycket med sig, mycket redskap från den här dagen bara. Som man liksom så här tar med sig och kan omvandla på något sätt i verkligheten sen. Så att jag tror att jag känner mig så redo som jag kan göra faktiskt.